Anna Sofia med Ugly Heart. Varsågod juryn och Laila Bagge. Anna Sofia, förra veckan berömde jag dig tagit stora kliv i rätt riktning och att jag ville ha mer. Jag säger fortfarande att jag vill ha mer. Du är duktig, du har en bra röst, du har allting för att kunna bli hur duktig som helst. Men du måste upp lite nu. Jag tycker att det är dags att ta nästa steg i den här tävlingen. Så här, jag måste säga en sak, att jag börjar älska ditt ID-rösten mer och mer och mer och mer. Och du börjar bli ännu mer och mer personlig. Och jag bryr mig inte så mycket om vilka låter du egentligen gör. Men jag bara hör att egentligen din stora artisteri är egentligen din röst och inte stilen. Det här är inte den bästa låten som finns. Du gjorde så gott du kunde utav låten. Men jag tycker det var ett stort steg framåt sen förra veckan. Tack. Vad griniga ni på er kväll. Har ni vaknat? Vad jag griner nu? Jag det här är ju skitbra. Ja, nu ska du få... Anna-Sofia håller på att bli en riktig popprinsessa. Och det, låten är ju skit... Jag älskar Ugly Heart. Den är modern, den är ball. Det är rapp och svänger alltihopa. Alla komponenterna där. Ditt ID kommer dessutom till sin rätt när du lämnar det där R&B-faktor du skulle vara. Och börja göra poplåtar för det blir mer unikt. Dessutom är outfiten fantastisk. Men du ska få en konstruktiv kritik. Låna mina dojer nästa vecka. Inte högklackat än. Okay. Det ska du bära när du är 20 och går på catwalken. Du ska faktiskt ha skor på dig så du kan röra ordentligt på scenen. För det kommer du kunna göra då. Istället för de där stolparna du har på dig nu. Det är bara det. Tack. Annars är jag jättenöjd. Hej, Anna-Sofia här. Om du vill rösta på mig så ring 099 414 09 eller smsa Anna-Sofia till 72 400. Tack. Kommer du vilja ha bardskor? För vi kan säkert lösa det med Sara på något sätt, stylisten om du... Ja, men varför inte liksom? Man kan pröva något nytt. Nu är du alldeles för snäll mot den här mannen som har varit så elak ikväll. Men... Vi har pratat jättemycket om att liksom, du ska blomma ut på den här scenen och det som Laila fortfarande eftersträvar lite grann. Det här arbetet, hur jobbar du med det? Alltså, träning ger färdighet och man måste bara fortsätta träna och träna och träna och träna lite till. Så att det är väl det som liksom saknas, mer träning. I veckan så var ju du en av dem som åkte hem eller förra lördagen och hälsade på dem där hemma. Hur var det att komma hem? Alltså man lever ju som i en bubbla när man är här. Ja. Så det var lite konstigt att liksom kliva ur den och sen kliva tillbaka in i den. Men det var jättekul att få ett kram om alla där hemma. Mm. Skönt också, kan jag tänka. Ja, verkligen. Och hur är det då att komma tillbaka och kliva in i bubblan igen? Får man lite distans då? Hur funkar det? Ja, men jag har varit lite hemmakär. Det är klart att man vill stanna hemma och krama lite till. Men jag vill krama de här också. Så att... De är ganska kramgående då, hela gänget faktiskt. Ja. Hur är stämningen i den här gruppen skulle du säga? Den är jättebra. Vi är som en familj som alla tjatar om. Men vi är verkligen som det. Man blir som det. Det går rykten om att ni är fruktansvärt dåliga på att städa generellt sett, har jag fått höra. Ja, man blir väl kanske lite bekväm när man har ni blivit lite divor? Nej, det skulle jag inte säga. Nej, okay. Jag älskar att du står i den här outfiten och säger det. Nej, jag är ingen diva, absolut inte. Alla som vill, lycka till ikväll. Tack. Tack så mycket. Ja, nu har vi bara en deltagare kvar, men vi tar en paus innan vi släpper upp Simon på den här stora scenen som kommer att få avsluta kvällen med en riktig härlig dänga i temat Boyband Girlband. Sen är det där.